kör vi ligga in i en gubbar här bakom. Där var det upp, var det upp, och Nina med Nina får göra allt. Han försöker ta sig förbi. Åh, oh, yes! Men han tittar på röntningen. Det var Persson, Emil Persson. Var med framme där. Och där kör vi Jocke där då, ett gubbe. Och en gubbe som då. Och så.